Jag heter Erik och jag undrar, varför ska man döpa sig? Och vad betyder dopet för dig? Hej Erik, det är en viktig fråga som du ställer om dopet. Dopet, det är en handling, vi kallar det sakrament, en helig handling. Och det är en av de sakerna som Jesus själv har uppmanat oss till. I dopet ligger det mer än vad vi kan förstå som människor. Vi kan kalla det ett mysterium. I dopet är det Gud själv som handlar med oss människor. Ett heligt möte helt enkelt. Så den som döps blir, kan man säga, berörd av Gud själv. Naturligtvis så vill jag att mina barn ska beröras av Gud. Och jag vill själv vara berörd av Gud. Och därför är det alldeles självklart att mina barn har fått döpas. Och jag är oerhört glad och tacksam över att jag själv är döpt. Genom dopet så blir man därmed som märkt och tillhör Guds sammanhang. Ibland har jag jämfört det med fotbollslag och handbollslag. Att man trär på sig en lagtröja och alla kan se och jag kan själv uppleva att jag spelar i samma lag som de runt omkring oss. Och vi använder det symbolspråket också i kyrkan. När man döps har man en vit klädnad på sig. Och det är för att markera den här samhörigheten. Alla vi tillsammans som tillhör Gud.